Hej, jag heter Jon Engström och jag arbetar som forskare på Stiftelsen Svensk Industridesign. Jag är även lärare vid Linköpings universitet inom kvalitetsutveckling och i marknadsföring. Dagboksmetoden är en metod för att samla in behov och upplevelser och idéer i relation till en tjänst. Den går till så att man låter en brukare skriva dagbok under 14 dagar. Där man frågar om vardagssituationer och särskilt i relation till tjänsten som man använder sig av. Det som är en nyckel kring dagböcker, det är att det fångar upp behoven när de händer. Det vill säga, i många andra metoder så försöker vi be deltagaren att tänka tillbaka över en längre tid. Här fångar vi upp saker när de händer i det kontext där det händer. Det går till så att man förbereder en dagbok där, som det jag har jobbat med tidigare, att en användare skriver i dagboken under 2 veckors tid. Och dagboken är helt enkelt ett häfte där man ber användaren att prata om en vardagssituation i relation till den aktuella tjänsten. I min forskning då har det varit kring den sjukvård man upplever. Men när man får ändå skriva på ett fritt sätt om sitt liv och sina upplevelser av tjänsten och de behov man har. Och sen så kan man, om man vill, be deltagaren att skriva ner några idéer som den får varje dag. Tanken är då att genom att man har satt sig i situationen som man har skrivit om, så blir man också, kommer man in i tankarna på vad som skulle kunna göras bättre. Det första, det handlar om när man rekryterar deltagare. Att man har gjort det i ett personligt möte. För vi vet att man får ett mycket bättre svarsfrekvens om man har bett någon personligen än via brev till exempel. Den andra viktiga aspekten att tänka på, det är att det faktiskt är en dagbok. Så att det kommer kunna finnas känsligt material i det här. Så att man behöver tänka på processen, hur man ska hantera och förvara de här dagböckerna. Och kanske att det ska vara en person som är ansvarig för att se till att, ja, men kolla att det inte är känslig information som inte ska komma ut till verksamheten direkt. Exempelvis om man har situationen en behandlande läkare och en patient, så att den relationen inte påverkas.